Hej på er allesammans och välkomna till mitt kök. Idag tänkte jag bjuda på lite gorgonzola gratinerade päron med hackade valnötter på toppen. Det här är en rätt som passar perfekt som både fördrinkssnacks eller som en osträtt efter en middag. Som känns lite mer arbetad och lite mer elegant kanske. Ska börja med päronen som vi ska skala. Till den här rätten så bör man välja ett päron som är lite fast i konsistensen. För när vi kommer baka den i ugnen sen så kommer den ju släppa och bli lite mjuk. Och har man då ett mjukt mosigt päron från början så kommer det bli mer päronpuré i botten. Och då kommer det vara lite svårt att både lägga upp den på tallrik på ett snyggt sätt eller greppa den som ett drinktilltugg. Vi skivar päronen i ungefär 1 cm tjocka skivor. När man skurar päronen så kollar man att det inte finns några kärnor i kärnhuset. Själva kärnhuset i sig själv på päronen går ju faktiskt att äta. Det är inte alls här torrt och sekt och tråkigt som det är på äpplen och så vidare. Utan det här går jättebra, bara man får bort själva kärnan. Då smular vi gorgonzolaosten i lite mindre bitar som vi ska lägga på varje päronskiva. Just gorgonzola och päron är fantastiskt gott. Eller jag skulle vilja säga egentligen ädelost och päron, en fantastisk kombination. Ska vi lägga det här mitt på, så ska vi toppa det här med lite hackade valnötter. Päronen bakar vi i ugn, 200-220 grader, ungefär 10 minuter tills att gorgonzolaosten har smält ut ordentligt och valnötterna har blivit härligt rostade. Det blir perfekt och gott. Det sprids helt fantastiska dofter här i köket av osten som har smält och framförallt av nötterna som har blivit så härligt rostade. Och päronet blir så otroligt gott när man har bakat det i ugnen och det har fått fram sin naturliga sötma utan tillsatt socker. Det här är verkligen ett drinktilltugg som jag rekommenderar så här nu till helgen. Imorgon, då är jag och Lisa tillbaka här i mitt kök och vi bjuder på riktigt rustikt höstkäk. Det blir oxbringa. Missa inte det.